våra östra länder. Vad spännande, så du är gift med en lettisk man. Fantastiskt. Nej, han är inte lettisk man. Han har en lettisk far. Han är född i Sverige, men han har en lettisk far. Hans far flyttade från Lettland. Okej, men då har du varit i Lettland en hel del också, eller hur? Nej, inte så mycket, fast en gång har jag varit där, fast, men vi ska åka dit egentligen. Ja, vad härligt. Du ska inte prata privata saker. Ja. Utan det gäller om den här huvudförhandlingen i höst. Ja. Där du 8 september, eller hur? Just det. Vi kör igång den 5 september och den 8 september är planerat att vi ska gå till och du ska kunna yttra er. Jag tänkte skicka, för Christopher ska ju prata på engelska, eller hur? Ja. Och jag tänkte bara skicka kort information till honom om hur tolkning kommer gå till. Det är ganska bra att han i förväg vet hur själva tolkningen går till. Och då så fick jag inte fram, jag hade en mailadress till er och det mejlet gick inte fram. Så jag undrar, vilken mailadress kan jag skicka till? Ja, så info. Info. Ja, snabela. International Foundation on Research on Radioactivity Risk. Första bokstäverna är IFRRR. IF? F som foundation. IFRRR. Precis. Och I, det är på engelska, så det är I på svenska, eller hur? International. IFRRR. .org. Okej, jag ska bara titta vad vi hade registrerat. Vi har ju flera, vi har också Baltic Sea Region Radioactivity Watch. Där har vi också e-post. Så det är kanske den du har. Nej, vet du vad jag har antecknat? Det är en helt annan sak som heter bsr@euradcom.org. Okej, den har kapats. Den har vi inte längre. Ja. Den har stulits av Nuclear Mafia. De har helt förstört den webbsidan. Då så antecknar jag istället eller registrerar info @ ja. IFRRR.org. Och ta för säkerhets skull en till. Och det är ju då info. Ja. Snabela. Baltic Sea Region, första bokstäverna Baltic Sea Region Radioactivity, ja. Radioactivity Watch. Alltså så, hela ordet radioaktivitet. Nej. Så det blir BSRRW. Ja, och sen .org också. BSRRW. Ja, Baltic Sea Region Radioactivity Watch. Jag antecknar båda de där, så det är ett helt kort meddelande om tolkningen bara för ja, okej, men... Och det är klart att den 8 september så kommer då att en engelsk tolk att tolka vad Christopher säger från engelska till svenska. Och sedan den 11 september så, vad jag förstår, kommer Christopher att vara med och lyssna. Då kommer replik från SKB. Och då kommer det ske simultantolkning för Christopher, så att han kommer kunna titta och lyssna simultant på vad SKB, hur de replikerar. För de pratar svenska då. Okej. Ja, jättebra. Och frågan är ju då hur det blev med mig. Hur ser fredagen ut? Är den överbelastad eller hur är läget? Nej, jag har ju förberett för att du har ju anmält efter den 15 minuter den 8 september. Och kommer du vara med även den 11 september? Jag tror inte det. Så det vore ju otroligt bra ifall du kunde... Skulle du ha förhinder att... Jag har förhinder faktiskt. Det har jag. Jag har otroligt schema nu för att stoppa världskriget. Det räcker ju inte människor som är oberoende... Okej. 100%. Och det kan jag inte göra för en enda person. I stort sett kan jag inte garantera.
att man får den talartiden den dagen. Vi ger företräde just för de som kommer på det engelska. Så det ser lite överbelastat ut där, ja. Det finns det finns en liten risk att vi inte hinner med allt den 8 september. Och det är därför jag säger. Men du då, men hur vi inte hinna med dig då finns det lite risk att vi får hitta någon annan dag, va? Och då kan det vara den 11 september. Jag förstår. Till exempel, för då kommer vi liksom ändå fortsätta med samma ämnen. Det är därför jag säger det, men vi kommer göra allt vi kan för att få tid den 8 september. Ja. Men om du ser på din schema på fredag. Ja, jag ska se hur det är. Är det 80% du ger att du hinner inte, eller är det 50% eller? 5 timmar. Jag bedömer att vi kommer hinna med dig. Ja. Nej, eller? Jag bedömer 80% chans att vi hinner med dig. Ja. Okej, det låter ju jättebra. Fantastiskt arbete du gör. Okej, och då jag ska hänga med och käka lunch. Jag kommer. Okej. Jag räknar med att det löser sig. Ja, jättebra. Och må maten smaka gott. Och ha det så jättebra. Ha det så bra, hej. Bra. Tack så mycket, hej då. Hej, hej.